Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi testa någonting som jag inte hade planerat att köpa, men det blev så ändå. Och det här är alltså James Charles paletten med Morphe. Och det här är en jättestor, gigantisk Amazeballs färgglad palett. Och jag vet att det ser lite galet ut, jag har mina bryn på och jag har en ögonskuggsbas. Det är för övrigt P. Louise Base. Och jag har inte sett mycket mer att säga. Den här paletten har fått lite bra betyg, lite dåligt betyg, lite mellanbetyg. Den kostar ungefär 40 euro, give or take. Och jag har köpt min på Morphes hemsida, men jag såg också att den finns på Look Fantastic, Cult Beauty. Och där finns de i inspelande stund i alla fall i stock. Så är ni intresserade av paletten så länkar jag den här nere. Och det är med stor sannolikhet en reklamlänk, bara så att ni vet det. Så. Det här är i alla fall då James Charles paletten. Den ser jättefin ut, den är i kartong. Eller så här hård, liksom, inte plast liksom. Och den ser så här ut. Och jag tänker inte att vi skjuter upp den mer. Jag har inte testat den innan, det blir första gången. Och jag kommer göra precis som jag brukar med mina vanliga skuggor. Jag använder P. Louise Base just nu, jag tycker att det är en bra bas. Och sen kör vi helt enkelt igång. Jag tror att jag kommer göra någonting gult, grönt, blått, lila kanske. Någonstans däremellan så får vi se lite vad det blir. Så nu har jag zoomat in lite och jag har fixat min bas lite. Jag börjar med att ta en mörklila här på min Sigma E25. Och packa på det längs min globlinje. Oj, vilket pigmentering. Vilken pigmentering. Superfin lila färg, jättepigmenterad, inte så konstigt, det är en kladdig bas, beter sig som de flesta andra skuggorna. Det är nu med bländningen som man då kommer se hur den känns. Och jag börjar bara med att ha precis samma borste, jag flippar den lite så att den är lite mer på den fluffiga sidan. Och sen börjar jag blända. Jag har ju då använt den här mörklila nu, jag tror att jag ska ta den här väldigt, väldigt rosa skuggan faktiskt. Och sätta över den här skuggan och blända med den liksom. Jag tar något lite fluffigare, det här är en Morphe M433. Som inte har några pigment på sig. Okej, så här ser det ut då efter ungefär 4 minuter. Ser jag alla på den rosa. Den bländar, men de bländar inte superfint. Alltså, ser ni här där jag har lagt på den ordentligt och sen ska jag in i den andra färgen. Det är fint, det går att jobba med, men jag tror att om man inte är så van vid ögonskuggor så tror jag att man blir lite irriterad redan liksom. Men jag fortsätter en stund till så får vi se hur det känns. Nu packar jag på lite av den här lila igen. För att se om lite nytt pigment som inte är mättat på locket. Om det kan göra att den här bländar bättre in i den rosa. För om jag vill ha en mörk till ljus, då vill jag att den ska vara mörk till ljus också. Inte gå i ett streck och sen en bländad rosa över. Så nu har jag lagt lite över och så ska vi se om det bländar bättre. Om det liksom hjälpte att mätta primern först för att sen gå vidare till nästa liksom. Mm, det blev bättre. Okej, så att jag mättade den. Bländade lite, la på lite till som jag kan blända med. Men när man gör så så måste man ju då vara försiktig. För att annars så är det stor chans att det blir liksom smutsigt bara. Nu börjar jag verkligen blenden och komma fram. Men man ser ju verkligen att det går liksom uppåt. Och här nere behöver jag inte bry mig om. För jag tänkte göra något typ av cut crease. Jag har inte tänkt så mycket vad jag ska göra. Men det ser fint ut. Alltså man ser ju verkligen nu att det börjar att gå från mörkt liksom till ljusare. Och jag tycker det är viktigt att titta lite närmare med. Nu har jag glasögon också i vanliga fall. Så att man ser inte jättebra just nu liksom. Jag tar lite av den här rosa på den här lilla borsten och bara går ut här ute. För att om jag ska göra ett cut crease så behöver jag ha lite mer pigment här ute. Och så se till att den är ordentligt bländad. Men nu måste jag säga att jag tycker att den är. Den känns ordentligt bländad, det var inte överdrivet svårt, jag tror att man ska hitta ett sätt att jobba med den. Och sen tycker jag allmänt att lila skuggor är en av de svåraste att formulera, det har jag hört, det är många som säger det. Och ofta har jag problem med de lila skuggorna i paletter. Och ända sedan jag diklattrade eller liksom rensade ut alla mina Kat Von D-produkter så har jag letat efter en ny bra mörklila och den här ser fin ut. Så än så länge är jag...
positivt överraskad. Medan jag tänker på vad jag ska göra mer så gör jag bara andra ögat så att vi är i fatt och rensar upp lite här under nu. Eller förresten, vet du vad? Det låter vi bli. Se hur mycket det blir i slutet. Jag har ju som sagt inte gjort någon bas med flit då för att jag ska kunna se hur mycket fallout det är liksom. Okej, nu när jag hade fått in tekniken lite så gick det här ögat betydligt snabbare än det. Men det är ändå, alltså, det var ändå lite tufft. Jag tänker också att jag vet att jag gör mycket cut creases, men jag tycker det är bra. Det är många steg, man kan testa många skuggor. För jag vill också testa lite skimmiga givetvis. Och sen tar vi någonting annat under, tänker jag. Så jag ska skära ut mitt crease och det gör jag med en concealer. Jag gillar det snarare än P. Louisen. Och den jag håller på att ta slut på just nu, bara som ligger här, är Maybelline's Anti-Age Eraser Concealer. Så vi köper det och skär ut creaset bara. Nu har jag lagt dit concealer. Jag kommer ta den här mörklila igen och lägga i ytterkanterna. För att vi gör som ett, ja. Det blir lite smoky i hörnet liksom. Än så länge tycker jag att det är fett fint. Nu kommer jag gå in med lite skimmer. Och det är här som jag inte riktigt är säker på vad jag ska göra. Utan, alltså den har ju väldigt mycket färger. Men inte supermånga skimmer. Vilket jag i och för sig typ tycker är okej. Nu ska vi se, det känns som att jag vill använda den här. Men är det tråkigt att bara ha den? Mm, det tror jag. Tror vi måste ha någonting mer. Ska vi se den här turkosa då? Va? Men det, jag tror vi kör en kombo av det turkosa och den lila faktiskt. Ska vi se här om jag har en ren platt borste bara. Jag tar också en från Morphe här. Jag börjar med den turkosa då. Fett pudrig skugga. Oj. Och det ramlar ner. Väldigt fin turkos. Men väldigt, alltså kolla kickaben i den här paletten. Det gillar inte jag jättemycket. Men det kanske är mitt val av borste. Men det är ju en Morphe borste så jag tycker den borde funka. Sedan tar jag då den här lila. Mm. De var jättefina ihop. Och där har ni egentligen ögonlucken som jag hade tänkt att göra. Jag kommer lägga lite skimmer under ögonen också. Eller lite skimmer, jag kommer lägga lite skugga under ögonen också. Men jag vill att ni ska se ungefär hur mycket fallout det är. Det är en del, inget katastrofalt. Det är ingenting som för mig liksom drar ner betyget. Däremot så drar ner betyget lite, tycker jag att det är så mycket kicka i paletten. Det stör mig snarare, oj. Det stör mig snarare än att det är ett, alltså, ett kostnadsproblem. För jag gör inte slut på en ögonskugga ändå. Lätt att jobba med, skimrarna är metalliska och jättefina. Skuggorna gick att jobba med, jag valde ju det som jag tror är svårast. Alltså lila skuggor. Men jag ser fram emot att testa mer av den här paletten. Men vi pratar lite mer om den när jag har gjort klart allting. Och jag ska på mig ett par fransar också sådär givetvis. Och jag kommer nog att använda, jag tror att jag kommer ta de här idag. De här är från Lia Hanna Lashes. Det är mina favoriter just nu och det är i färgen, eller stylen menar jag, Amber. I like them. De här och Octavia från Lea Hanna Lashes är de jag använder mest just nu. Så, jag ska ta på dem, lägga på en bas och sen pratar vi mer om James Charles och Morphe collab. Så, nu är jag färdig. Jag la bara den här pennan ifrån Marc Jacobs. Det är alltså Whirlpool Gel Eyeliner som jag tycker är amazing. Men nu ska vi prata om James Charles paletten. Spontant jobbade minst lika fint som resten av mina Morphe skuggor. Jag har några skuggor från Morphe som är sämre och några som är bättre. Men det här är en godkänd palett, speciellt för prislappen och storleken. Och så, jag tycker att ögonlucken blev fin. Den var inte överdrivet svår att blända de små problemen som jag hade. Som till exempel att den blir väldigt, vad ska man säga, att det, vad heter det, kickar upp i pärlen. Det är bara små grejer. Det drar inte nödvändigtvis ner betyget jättemycket. Så ja, jag tycker om paletten, tycker att det är värt det bara på ett första intryck, absolut. Tycker ni om James Charles och vill ha en färgglad palett så tror inte jag att ni kommer bli besvikna. Men ja, jag är imponerad, jag tycker att det blev fint, jag är ny med looken.
allmänt så tycker jag att det blev bra liksom. Så om ni gillar den här typen av video, glöm inte bort att ge tummen upp. Vill ni höra mer om James Charles paletten, let me know. Det finns ju massor att göra med den här. Och jag kan också säga er att det här är en typiskt bra palett när jag livear. Och jag brukar ju oftast livea via min Facebook-sida eller i Smink och skönhet som är min Facebook-grupp. Så spring jättegärna in där och kika om ni är sugna på det. Om ni har några idéer på vad ni vill se härnäst på min kanal, säg till. Nu tackar jag så mycket för mig, ha en jättebra dag. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!